Riddermark Bil Östersund. Med plats för över 130 bilar är vi det självklara valet när du ska sälja eller köpa en begagnad bil. Besök vår butik på Fagerbacken 70. ÖFK förlorar mot Djurgården med 1-3. Det började väldigt bra tills fallet Täcke gjorde 1-0 i den första halvleken. Hur upplevde du den första halvleken? Jag upplevde att vi första 20 låg kompakt och bjöd inte på så många chanser. Det var planen inför matchen, men emellanåt kände att vi var lite för låga. Så när vi väl vann bollen, att vi hade inte tillräckligt många spelare som vi kunde liksom skicka upp den till eller hitta fötter på så att vi kunde hålla i den. Så det blev att de kunde behålla pressen på oss, och liksom, även om de inte skapar chanser, så är det ändå frustrerande för oss att bara försvara. Sen fick vi 1-0 där. Jag fick en passning av Dino, så jag bara sköt och det blev mål. Bara sköt? Så enkelt var det väl inte, eller? Ja, jag är inte känd för att ha bra vänsterfot, så det är kanske lite för att skryta nu. Men ja, jag fick bra träff som tur var, och sen hade vi 1-0 där. Sen var det väl att vi skulle hålla ut i första halvlek, men sen fick de in 1-1 där och sen 2-1 också. Så det var surt att gå halvtidsvila med 2-1. I andra halvleken så spelade ni ändå rätt så bra. Ni hade lite mer utav spelet, men de gör 1-3 och sen är det ridå liksom. Vi bytte lite taktiskt inför andra, bytte positioner. Och kände att vi hade väl kontroll på matchen. Vi förde matchen, hade mycket boll. Mer än andra, en första halvlek i alla fall. Sen hade vi också några chanser där Hossan kom runt på kanten. Och vi hade något skott med Dino. Så. Men det var inte tillräckligt. De kontrade in 3-1 och sen efter det var matchen död. Så ja, överlag så var det inte en godkänd insats skulle jag säga. Det är många som hör av sig till oss och säger, blir han kvar till Svalde? Du har inte så mycket kvar utav den här utlåningskontraktet nu? Nej, jag har en match kvar nu mot Sundsvall. Jag hoppas jag kan få spela från start och ja, åtminstone avsluta med en seger. Vi får jobba nu den här veckan och försöka komma tillbaka starkare och avsluta med en seger i alla fall. Hur känns det för dig nu då att behöva lämna laget? Nej, det känns faktiskt tungt skulle jag säga personligen. Jag har kommit många spelare och ledare och alla människor runt omkring klubben jättenära. Och jag har känt mig hemma sedan dag ett, så det känns väl lite jobbigt. Det känns jobbigt att lämna skulle jag säga. Men jag visste också när jag skrev på att jag skulle lämna i sommaren. Så jag har kanske förberett mig lite nu senaste månaden. Men även om man förbereder så är det tungt. Men vill du vara kvar? Jag vill vara kvar. Jag har haft det bra här och fått spela mycket och utvecklas. Men samtidigt har jag ett kontrakt med Gent också som jag måste respektera. Och jag vet också att de vill ha tillbaka mig, så då får det bli så. Mm. Vad får du för roll där då? Vet du det? Det är lite svårt nu med att de har ny tränare. Men jag hoppas att jag kan visa under försäsongen i alla fall hur bra jag har blivit, hur mycket jag har utvecklats och försöka ta en plats där. Sen om tränaren tycker om mig eller inte, så det är svårt att se. Det är inte någonting som jag kan tänka på eller påverka nu. Så jag får bara åka dit och visa dem. Mm. Kommer vi få se det i Östersund och mer, tror du? Det hoppas jag verkligen. Jag har kommit nära hela staden. Känner mig hemma skulle jag säga. Så jag hoppas jag kan komma tillbaka någon gång i framtiden. Tack så mycket, Tesfalde. Och jag tror att jag talar för rätt många som verkligen har sett hur du har utvecklats under de här åren, de här 18 månaderna, och verkligen presterat fantastiskt bra fotboll i Östersund, och du är favorit hos många. Tack så mycket, det uppskattar jag. Tack så mycket. Riddermark Bil Östersund. Med plats för över 130 bilar är vi det självklara valet när du ska sälja eller köpa en begagnad bil. Besök vår butik på Fagerbacken 70.